Jag bor här tillsammans med min man Jesper och vi har två små flickor. Så det är Doris som är 5,5 och Rut som är 2,5. Vi kände att vi trivdes väldigt bra i Malmö där vi bodde och hade bott i 10 år. Men vi hade en dotter som då var 2,5, Doris. Och vi hade ett barn på väg i magen. Och vi blev sugna på hus så blev det naturligt att kolla uppåt hit faktiskt. Cyklar vi åt ena hållet, rakt över där asfalten tar slut, då är vi ute i grönaste John Bauer-skogen. Cyklar vi åt andra hållet, 5 minuter. Det kan gå på 4 om du har bråttom, det kan gå på 7 om du har den rostiga cykeln. Men då är vi på centralstationen. Jag arbetar som textilmönsterformgivare. Antingen så har jag en tryckdag, att jag åker ner till Malmö, till textilverkstaden. Annars så kan det vara att jag trycker små grejer här hemma eller sitter och ritar på mönsteruppdrag. Jag jobbar mycket med datorn och skannar in mina mönster, färglägga dem i Illustrator och sedan skicka vidare. Antingen mot Japan där jag har en agent eller till tryckeri för att göra vykort, affischer för egen försäljning. Min kreativa process skulle jag nog vilja säga att den väldigt sällan stannar upp. Naturligtvis så sitter jag inte alltid och ritar, men jag har nog stort sett alltid block och penna med mig. Mycket på det viset har väl det påverkat mig sedan jag fick mina barn. Att vi sitter tillsammans och ritar rätt mycket. Kanske att man får den här, kan du rita en katt, kan du rita en häst? Det blev alla de här djuren som jag blev frågad om och så hade de kläder och så hade de skor och så blev det liksom mina nya kompisar i ett tryck sen som jag inte riktigt kunde släppa.